I mitt yrke som underhållare, som magiker, komiker, buktalare, eventunderhållare så har jag i snart 4 decennier rest ohyggligt mycket och bott på massor av hotell. Och det är alltså från slott till koja kan man säga. Det är från värsta sämsta hotellrummen till de riktigt lyxiga hotellen också. Men så tänkte jag det att varför inte börja att recensera hotellen och hotellrummen som jag besöker från och med nu. Och det är precis vad jag tänker göra och jag börjar nu. Denna gång så befinner jag mig i Jönköping och jag är här för att jag ska uppträda för ett IT-företag. Och då hade de bokat in mig på det här hotellet. Quality Hotel Match. Ni vet det här hotellet som tillhör kedjan Strawberry med den här norska entreprenören Petter Stordalen som älskar måndagar. Och det är måndag! Jag är simpeltämmare! Älskar det! Det här är ett ganska nytt hotell. Byggdes klart 2022, 60 meter högt, 17 våningar och 229 rum. Receptionen, ja, den var enkel som det brukar vara på dessa hotell. Så låt oss åka upp till mitt rum. Nu ska vi se. Ska vi hitta här också? Ja, det ser fint ut. Nytt och fint. Aha. Där har vi det. Connecting door till ett annat rum bredvid. Yippie-kaj. En liten säng. Och utsikt över hela, ja, Jönköping. Och Tändsticksmuseet. Ja, det blir nice. Så där, då har man anlänt då till Match Hotel. Men då, vi kollar in och ser hur ett vanligt rum ser ut som man brukar få när man är ute på turné, som jag är. Ja, vi börjar väl här borta. Lilla vattenkokaren förstås. Obligatorisk. Litet fantastiskt med lite English breakfast tea, lite creamer och en liten sked. Den här härliga fjärrkontrollen som man egentligen alltid borde rengöra när man är på hotell. Ja, lite om man vill skriva ner någonting fint sådär. Designerlampa. Ska testa sängen sen också. Se vad det är för någonting. Här har vi kan vara ett pussel. Nej, men det här är väl Tändsticksmuseet kan jag tänka mig här i Jönköping. Och här finns också en liten lampa, en liten stol man kan sitta på. Som sagt var, connecting door, allt lite scary att den ska vara öppen. Så nu måste jag alltid testa. Det har hänt. Nej, det är låst. Bra, tack. Det här är ju ingenting speciellt. Det här är ju bara, ja, en liten strykjärn. Och några galgar. Fantastiska rockhängare som finns på många hotell också. Och do not disturb. Det är faktiskt något som jag alltid hänger ut när jag kommer på hotell. Så hänger jag direkt ut do not disturb. Så här ser badrummet ut. Så här standardiserat badrum. Ja, det säger sig allt här själv. Handdukar. Strawberry. Ja. Jag tror att de har kvar de här gamla handdukarna från quality-tiden ändå så att säga. De har inte uppgraderat dem utan det är så här raspiga, fina. Man kan använda som fotfil om man vill. Här har vi 2 glas. Det här tycker jag är lite äckligt faktiskt på hotell. Att de inte har någonting under. De ställer det här. Sen är, ja, de ska ha någonting under de här tycker jag. Ja, hårfön. Och så sen, ja, litet uttag. Litet handfat. Ser ut som ett badkar om man går riktigt nära. Spegel. Och en dusch. Ja. Mycket roligare än så här är det inte. Och så den berömda snibben. Fast här har de gjort en egen kreativ lösning på den här snibben. Det här är för att visa att det är ingen som har varit här före. Utan man snibbar till den här lite snyggt. Så man ska tro att man är den första som använder den. Det ser man på en gång. Japp, det har bott här folk innan. Mm-hmm.
De lägger den här för att man ska kunna lägga sig på med skorna på när man går och lägger sig. Det här är också någonting som jag inte gillar på många hotell. Det är sådana här frimärkskuddar. De är skitsmå. Fast bättre än många hotell. De brukar vara ändå mindre, kan man säga. Det här märker man att det är ett ganska nytt hotell då. På varje sida så finns det uttag då för att man ska kunna ladda sin mobil. Det ser på den sidan också. Fågel har varit här och gjort sina behov. Ja, men det är fint. Solen börjar gå ner. Ska snart göra mig klar för kvällens aktiviteter. Testa sängen. Det var hårt. Ja, de har inte direkt investerat i fantastiska sängar här. Ja, just det. Fast det kryp in här också. Och ta lampan för att se det. Ja, strykbräda. Hänga lite mer kläder. Och den här. Många undrar. Det är också väldigt många som undrar vad det här är för någonting. Det här är ju faktiskt väldigt sinnrik. Sätter man ut den så. När man kommer till hotellet så kan man ställa väskan där. Det blir lättare att packa upp. Det är det man har från till. Sen kan man sätta temperaturen. 21,9. Det var det hotellet. Ibland bor man lyxigt, ibland så här. Nästa dag på väg ner till frukosten utanför frukostmatsalen. Lite affischer på härliga tändsticksaskar och en busshållplats. Kul. På väg in till frukosten. Ja, standardfrukost. Ni vet, skinka, allting sånt där som man så gärna vill ha på ett hotell. Och men nu ska jag ta och ge er ett tips på min favoritdryck på morgonen. Jo, man tar äppeljuice. Fyller nästan hela vägen upp. Och sen tar man en liten, några droppar apelsinjuice. Och det blir himmelskt. Det kan jag lova er. Hotellet har ju givetvis gym och en relaxavdelning med en utomhuspool som man kan sitta i och titta ut över Vättern. Och sen har de faktiskt något som heter gaming room dit man kan gå och spela lite online-spel om man känner för det. Så vad tycker jag då om Quality Hotel Match i Jönköping? Jo, det är väl, ja, det är ju nytt och fräscht. Det är ju inte ens 2 år gammalt hotell, va? Så att det är ju fräscht, fint. Inga konstigheter. Kanske inte någon utsvävande, ingen jättestor bar. Det finns bara en restaurang. Det finns det bästa är att det fanns garage i hotellet som tillhör kommunen i och för sig, så man var tvungen, man kan inte ta det via hotellet. Och sen så var det bara ungefär 50 meter ifrån tågstationen om man använde sig av tåg. Men all in all, helt okej hotell.